I den här genomgången ska vi ha uppgiften ange komplementhändelsen till att två tärningar visar olika då de kastas. Kan vi ju kolla på ett tärningsdiagram som du har koll på. Har du glömt detta, titta då på min hemsida dallesmatte.se. Och då ska vi titta på ange komplementhändelsen till att två tärningar visar olika då de kastas. Olika, här har vi lika, det vill säga lika måste ju vara komplementhändelsen, alltså motsatsen till att tärningarna visar olika. Så där har vi alla de här som är lika är ju då motsatsen, alltså komplementhändelsen till att vi ska få olika siffror på de båda tärningarna. Alla övriga här ger ju olika poäng på tärningen. Så komplementhändelsen är att tärningarna visar lika. De visar lika som vi visade i tärningsdiagrammet här bredvid.